jag har köpt det. Och jag ska... Känn ingen. Så, då lyser jag med. Vad gör du? Jag ska rymma. Ja, precis. Ja, men det säger vi jämt till varandra. Ja, precis. Ja, eller previs. Previs, ja. Ja, som att vi är typ så jävla nära att se så att man blir typ dumt. Man blir typ dum i huvudet av det. Okej, ska vi se vad vi har erbjudat. Ja, det är väl det. Från Gert. Gertman. Det här är gamla... Det här är gamla... Det här är gamla... Gamla kåpor från typ 2001 och 2002 allmest. Vi kan börja med den här personen. Det här var lite kul. Det fanns ju såhär affisch i varje nummer. Ja, men det, gör, det är så typ... Ja. Och det var typ Kent den här gången. Det var inte... Kamratposten man fick i skolan, det var typ... Lyckoslanten. Det här är från 2003. Okej, därför älskar vi Kent! Den här har... Åh, kolla! Det blir till och med ett ansikt. Det är bara typ 2, 3. Ja, men okay. Det är fortfarande... Alltså man ser inte ansiktsrutorna i filmen. Det är mörkt, men det kanske inte gör någonting. Det är inte mörkt. Supermånga läsare har önskat dem. Och nu är det äntligen dags. Kent på önskebilden. Här kan du läsa vad Kent-fans runt om i Sverige har svarat på frågan. Varför älskar du Kent? Det låter som, när du pratar sådär låter... Som han är knappt mitt i den dialekten har du. Det är en 16-åring som har svarat. Och då undrar jag, är det en 16-åring som läser KP? Det är ju jävligt roligt. Det är ganska roligt. Deras musik, alltså det här kanske inte ens är kul. Jag har inte läst det här innan. Nej. För att deras musik får mig att må bra. Jag tycker om texterna, fast de är svåra att förstå ibland. Ja, det är de faktiskt. Jag har alla det är typ den där jävla, fy fan vad är de sjunger i den bara typ. Vi räknar nöjningar, räknar år, sådär och sen så typ blir det ju... Alltså det är inte svårt att... Det är inte svårt nej, att... en sol, en dö, en dofta mål, någonting. Och sen bara, så kommer regnet som en våg. Och sköljer bort allt som inte är musik. Och sen bara... De är inte svåra att förstå för att de är liksom poetiska eller djupa utan för att han sjunger. Ja. Jag har alla deras skivor och lyssnat på dem så ofta jag kan. Jag var och såg dem när de spelade i Jönköping förra året. Det var en väldigt bra spelning och den bästa dagen i klipp. Men, det är ju den ja, men oj vad en kaffe som smörterna hoppade. Vad är det här? Hej alkoholikare, jag är en cool tjej på 11 vintern som söker bredden i åldern 10-12 år. Det skulle vara roligt med både killar och tjejer. Mina intressen är tennis, shoppa, här tyckte jag det stod snoppar. Killar, simma och klättra. Mina idoler är Jennifer Lopez och Anastasia. Anastasia! Ja, nu har vi varit inte så jävla bra då. Det är alltid sånt där, det ska vara så... Vad säger man? Snajdigt beslutet. Fram med Pepper. Vad är det här ens brevlåda? Men jag vill läsa. Jag vill läsa. Vilken otroligt nördig kille. Han är 11 år och hans idoler är en Kaspers orkester. Va? Vad gör? Men du, nu är... Ja men fan, rätt schysst! Eller vad säger jag? Kommer. Ja, men jag är ju redan här. Här har vi ett tema, ett temanummer om att göra slut. Jogga gång. What the fuck? Jogga gång, vovilol, gugg, men vad fan? Det är rövarspråk. Jaha. Typ någon som har gjort det här i omtaget måste vara jävligt fult. Det frillar mig ju. Ja, du kan typ filma på den här. Ja, men precis. Kolla, det står på rödspråk där. Och jag kunde inte läsa det ordentligt. Åh, hej du. Tack för den vandrande pinnen. Alltså, ofta man ens får en vandrande pinna någon. Här då. Jag heter han Johnny Depp. Allt var bra. Det är inte som att du måste ha med dig. Nej, det är inte som att du sitter och klipper och... Men! Klipp! Nej! Kajsas kille gjorde slut 5 gånger. Ja, men gud, vad pålitlig människa.
Hon är 12 år i och för sig, vi kan anta att killen inte var så mycket äldre förhoppningsvis. Alltså varför har hon ens förhållande? Det är som hon tjejen där som jag pratade om i min senaste. Jag har aldrig haft ett riktigt förhållande, man bara skämtar du med mig eller? Sämre sätt att göra slut, det här är en lista som är insamlad från elever på Väsbyskolan. Sämre sätt att göra slut. Skicka sms, mail eller brev. Ja men det beror på om man bor ganska långt bort då. Men jag känner att ett brev ändå är ett ganska ambitiöst sätt. Det är ju roligt liksom. Men vad roligt ändå, bara åh, han skickade ett brev. Dö eller något sånt här liksom. Dö om man är väldigt arg. Jag förstår inte varför den som då tog emot brevet inte skulle vara medveten om detta. Ja fast nu är det lite för sent bara eftersom jag redan tagit ner de här. Ja men gud, så roligt. Det är jättesnäget. Gud vad rolig jag är nu. Gud vad rolig. Ja, det är lite roligt för att... Ja, nej, din mamma. Ja men gud så rolig. Ja men kanske ska höra så. Det första... Jävla tunt. Satt där med keps. Mitt i natten. Ett tredje sämre sätt att göra slut. Bara säga, jag gör slut. Hej då. Skicka en kompis. Inte kolla utan... Vadå? Men alltså de är typ 10 år, vad är grejen? Aha. När kommer puberteten? Men när man gör bara puckade grejer typ... Ja, den kommer när man runkar helt enkelt. När man inser att man kan bli kåt typ. Åh, vad snyggt för det här. Nu så glider vi osökt in på den andra frågan. Är man i puberteten? Om man får stånd av att titta i tidningar som Cosmopolitan. Parentes, jag tittar i dem i smyg. Tittar man i dem i smyg så skriver man inte det i en tidning som hela Sverige läser. Men det roliga också är att han är 11 år, men det låter ju lite som att han tror att Cosmopolitan är någon slags porrblaska. Vilket är nästan. Vad är ens Cosmopolitan? Det är typ när din kille säger det här så menar han det här. Det är den tidningen. Och han runkar till det. Ett jävla klappträd. Var börjar könshåret och håret växa först? På huvudet? Könshåret växer inte på huvudet, men håret växer inte. Förhoppningsvis inte. Vad är det för fråga? Var växer håret? Bara, om du tar en titt så kanske du kan liksom fatta. Tänka vart det växer ungefär. Mm. Så svaret är på huvudet? Egentligen är det bara så här, vart... Jaha! Nej, för att han typ inte har något hår då. Huvudet? Ja, men det är lite så här, han bara typ har könshår och bara, vart växer det någonstans? Bara, ursäkta, hur du märker det?